Vad gör du här då, Emil? Jag ska hjälpa till i köket. Det är ju våran skola som hjälper till. Och fixa med all mat och så där. Ja, just det, du är med på Gastronoms forum här och har den viktiga funktionen att hjälpa till att förbereda våra måltider. Exakt. Hur känns det? Känns jättekul. Och sen att få jobba med Staffan som är köksmästare på Dahlgren, så är också väldigt stort enligt mig. Det känns spännande att vi får jobba med de här som jobbar på de riktigt bra krogarna. Och får lär du någonting då, tycker du? Ja, tycker jag absolut. Och det är ju erfarenhet och sådär. Så det är en viktig del att få ta del av det här, absolut. Verkar det som att ni får fram några goda grejer från köket till kvällens middag då? Absolut, det tycker jag. Jättebra. Tack snälla. Du får bättre att gå in och börja fortsätta jobba. Exakt. Tack.